Tredje heatet i vattnet. Nästa heat är heat nummer 4. Next heat will be heat number 4. Och här kommer vi att få möta följande startfält på bana nummer 0 från simklubben Neptun. Tobias Lindberg. Bana 1 från Uppsala. Mikael Söderberg. Bana 2, lane 2 från Stavanger, Norway. Tobias Moen Olsen. Bana 3, lane 3 från OI Svømmingen, Norway. Ole Marius Ristjensen. Bana 4, lane 4 från Livorno Aquatics in Great Britain. Max Litchfield. Bana 5, lane 5 representing Ukraine. Mikhailo Romanchuk. Bana 6, lane 6 representing Finland. Jesper Litsén. Bana 7, lane 7, from Kalev Jumi School in Estonia, Mark Iltsin. Bana 8, från Karlskrona Simsällskap, Axel Glader. Och på bana 9, lane 9, representing Vimsevklubben Estonia, Jorven Nopponen. Nu har killarna simmat klart fjärilsimmet ute på ryggsimmet och snabbast efter fjärilen. Ja, det är Marcus Jonsson, killen från Väsby Simsällskap. Öppnade på 1.01.84 och med det är han 8 tiondelar under sitt personliga rekord. Och det har stått sig sedan förra sommaren när han simmade här i Eriksdalsbadet. Ja, Marcus Jonsson alltså i ledning och det är han inte längre, utan nu har Bylund tagit upp jakten och övertagit ledningen. Karlstadsimmaren på banan nummer 4. Då har vi en diskvalifikation att meddela. Det gäller gren 23, heat 2, bana 7 för en felaktig vändning. Disqualification, event 23, heat 2, lane 7 for wrong turn. Och nu när killarna har simmat ryggsimmet, ja, då är det Bylund som är i ledning och hans personbästa när han simmade där på för ett år sedan, simmade Malmsten Swim Open här i Stockholm, då öppnade han 200 igen på 2.18.83. Så att ja, några tiondelar under, så en bra simning så här långt utav Bylund. Och vi tittar också givetvis till tvåande loppet, Samuel Lundberg Flores, och trea just nu, Måns Bengtsson, Varbergssimmaren. Lite omkastningar då, nedanför Bylund, för alltjämt Bylund som har ledningen. Och Lasse, hur ser andra och tredje placeringen ut just nu? Oliver Munn ligger då en 3 sekunder lite drygt bakom ledande Marcus Bylund, och sen så har vi ytterligare sekunden där bakom Samuel Lundberg Flores in på avslutande bröstsimmet. Bylund går snabbt, men snabbaste öppningsfemtian det hade vi ute på bana 9. Det var Oliver Munn, och ser om hon närmar sig något ledande Bylund. Där vänder Bylund in på den avslutande 100 meterna. Då kan vi konstatera att de där sekunderna, de har krympt till tiondelar. 67 hundradelar har då Bylund i försprång för Oliver Munn. Också har då Viktor Dahlberg från spårvägen smugit upp där på bana nummer 0 efter ett fint bröstsum också för Viktor, på ligger nu på en tredje plats. Men ledaren i loppet, Marcus Bylund, han vände efter 300 meter på 3.42.43 att jämföra när han satt sitt personliga rekord. Då var han uppe på 3.44.90, så att det luktar personligt rekord för ledaren av det här heatet, Marcus Bylund, som simmar på bana nummer 4.
Det gör det definitivt. 4:51,61 är hans personliga rekord ifrån Swim Open här i fjol. Och här kommer då Bylund. Han kommer att vinna detta tredje heatet. Och han gör det genom en fin simning som leder till ett ordentligt personligt rekord som vi nu sätter till under 4:50. Det blir 4:48,01. Tvåa i heatet, Oliver Munn från Väsby, 4:54,10. Och tredje platsen, den går till spårvägens Viktor Dahlberg, 4:54,73. The winner of heat 3 from Karlstad, Sweden, Marcus Bylund with a time 4:48,01.